vår Android-projekt. Vi har lagt in en edit-text här och det ser ut så här, graphical layout-varianten, edit-text. Nu tänkte jag lägga till en knapp här. Man skulle kunna drag and drop genom att lägga ut en knapp rakt ut här. Men jag tänkte att jag ska fortsätta följa den här som jag har här. Getting started i developer.android.com. Så vi kommer hit, vi har gjort det här, vi har lagt ner en text och nu ska vi lägga till en knapp så jag följer den. Men building a simple user-friendly interface. Så jag går hit till Active och sen efter den här i XML-filen så lägger jag till följande. Då lägger jag till dörren och B trycker jag. Då kommer jag hit och sen är det bara att markera button. Sen då, när man har gjort det där, så är det bara att ta göra lite utrymme här. Och här är samma sak som där uppe. Vi behöver en Android. Så behöver vi en layout. Width behöver vi. Så. Tar bort den här. Lägger in den sådär. Lika med. Och jag tänker ha wrap content. Det betyder att den, beroende på hur mycket man skriver, så blir den större. Och Android, colon, layout, height. Och samma sak där. Beroende på hur mycket som det skrivs så blir knappen större också, wrap content. Så. Och så tänkte jag också ha en text. Android, colon, text. På själva den här knappen där och den ska vara hämtat, lägga in den i ett string och slash button understreck sent där. Och då måste jag skapa den i string. Jag kommer ihåg att här hände values, så har vi string XML, då vi klickar på den så kommer vi hit, här hade vi lite olika, vi har lagt in den här edit message och nu ska vi lägga till add en string till, så, och den skulle ju vara heta så mycket som button understreck send och värdet ska vara send, ska det stå. Så, send. Klickar jag här någonstans så ser ni att det är button send, send. Spara den, så att de här inte sparas på alla med alla disketter, sådär. Går tillbaka hit till active main. Låt oss se här. Ja, och då ser vi här att jag har skrivit sting och det ska inte stå sting här utan det ska stå string. Sådär. Så sparar vi den. Så. Och då blir det korrekt. Vi ska bara se här att vi följer den här. Här har vi den. Button, width, height och så vidare. Ja, ser bra ut. Då har vi sparat den. Alla de här filerna är sparade. Och markerar my first app. Och sen så kör vi. Okej, då här ser vi här. Den har startat. Dra en liten sida här. Ska se. Här har vi den då. Då har vi, dels kan vi skriva meddelanden här och dels kan vi trycka på den här knappen. Men det händer ju ingenting när vi trycker på knappen. Det vi ser här däremot när vi kör att den här går åt sidan och så försvinner den lite grann åt sidan. Så att, det måste vi göra någonting åt.